Jag heter då Karin Johansson och jag är biskop i Uppsala stift sedan den 3 mars 2019. Och när jag blev biskop så var bland det första jag fick vara med om var att ge ut en reviderad utgåva av ett biskopsbrev om klimatet. Jag kom in sent i det arbetet, men jag var desto noggrannare läst de avslutande uppmaningarna, vad som är själva poängen efter att man har läst det här brevet. Och då finns det några uppmaningar som jag tycker sammanfattar vad det är vi vill uppnå med just den här dagen. En uppmaning som biskopsbrevet riktar till oss är att vi ska stärka religioners bidrag till klimaträttvisa och klimatomställning. Och jag är nyfiken på vad våra gäster och föreläsare kan säga om det och lära oss om det och inspirera oss till. Vad kan religioner, just specifikt som religioner, bidra med? Det vill jag undersöka närmare under den här dagen tillsammans med er. Skapa förutsättningar för en god dialog mellan olika andliga traditioner. Det är också en uppmaning som finns i biskopsbrevet om klimat. Vi säger ibland att klimatkrisen är en andlig eller existentiell kris. Vad menar vi egentligen med det? Vad betyder det? Och vad betyder det för olika lösningsförslag eller handlingsalternativ? Hur ska vi agera för att agera klokt och långsiktigt? Och en tredje uppmaning är också att vi ska söka efter bra eller bidra med nya och bra berättelser om vad ett liv i en klimatvänlig framtid kan innebära. Vi har så mycket skräckvisioner, men vilka kan bidra med livsvisioner? Och det är inte vi som står i religiösa traditioner som vill ge liv. Jag tänker att det är det vi vill skapa den här dagen. Lära oss mer om religionernas unika bidrag. Föra en dialog mellan olika andliga traditioner. Och söka berättelserna, de hoppingivande berättelserna, om vad en framtid i en klimatvänlig värld skulle kunna innebära. Som moderator så kommer jag att hålla ihop programmet. Jag kommer att se till att folk börjar och slutar hyfsat bra i tid. Och jag kommer också ge utrymme för frågor när schemat så medger. Och jag kommer att leda ett panelsamtal mot slutet av dagen. Så det är min uppgift.